Konserthuset receptionen Katarina. Vi börjar alltid med en kortare provanställning. Och sen är det ju inte bara jag som bestämmer om vi fastanställer. Men det är ju inte så krångligt egentligen. Det handlar om att smälta in i huset. Vara professionell. Och inte bli osams med någon. Jag får lyssna. Min moral är att vara så trogen livet som möjligt. Hur är man det då? Vad gör som du? Ta vara på allt som är äkta. Ja, men gå då för fan! Allt som är äkta är vackert.